Torsdag, dubbelmatch väntar, dag 51. Stefan har fått något väldigt, väldigt snällt på sig idag. Milt, det är väl kanske för att det är torsdag då. Vad tycker du om den där Sveriges vikingen? Dra ner huvudpannan lite så här, så ser man. Svenska fans. Skaka lite, ja. Näst sista vanliga fredagen, det är ju inte fredag, men det är som nästan som en fredag idag. Eftersom grabbarna är... Åker till Båstad imorgon. Det är näst sista elitseriematchen borta mot Båstad. Göta blir spännande, va? Det blir det. Ja. Det blir det. Det är väldigt tajt där. Det är tre lag på samma poäng. Ett åker ur, två får kvala. Strid det blir... på kniven. Ja. Strid på kniven. Kniven mot strupen. Riktigt spännande. Stefan, du ligger kvar på dina 42. Har släppt iväg Mange här sista 2-3 dagarna. Ja. Dålig statistik in i Reinfeldt-rummet här, va? Ja, det har jag verkligen. Men det är nog... En odd, jag kan inte ta på det riktigt. Nej. Men jag mår bättre idag än vad jag gjort de andra dagarna. Kanske är det för att det är en dubbelmatch vi kommer spela idag. Eftersom det vi inte kommer hinna imorgon. Senast vi spelade en dubbelmatch, då dömde du ut en boll som var en dess inne. Plus du tog 4-4. Ja, det så det var en dubbel vinst. Mygligt, men vinst. Björne, vi konstaterade det här. Att du leder med 20 poäng mot Magnus. Det finns i nuläget 24 poäng kvar att spela om. Ja. Efter idag kommer det finnas 20 kvar. Ja. Så att det betyder alltså kort och gott, om vi har gjort matten rätt, att tar du en poäng mer än vad Magnus gör idag, ja, då kan du åka på julbord ikväll med gott samvete. Du borde kanske beställa in en liten extra liten grej till mig där, en liten extra sidovagn. Vad är det för något då? Ja, får vi se vad det blir. Hoppas det inte var jag tänkte på. Jag fick upp något sjukt. Sidovagn, ja. En liten snaps till sillen. Ja. Mange, dubbelmatch för din del är ju inget som vi, du föredrar. Nej. Du har tagit en poäng, tror jag. Mm. Ja, det är ju precis som samma liksom, som det här liksom, syndromet med så här, två dagars. Du klarar bara en dagars. En sak. En sak. Jag kan inte göra en sak två gånger i rad. Liksom, utan... Bra förberedelser. Mm. Ja. Du får fan välja om du ska spela dubbel eller singel. 47 har du, hur som helst. Bogis, proper as always, your comeback. Enligt. Tack. Det var ett tag sedan du var på plats, men idag har du tagit lite ledigt för att komma hit och snacka lite med grabbarna. Vad har du för synpunkter om idag och om... säsongen, sen du var här sist. Jag noterar att han ser stekigare ut än någonsin. Ja, men du tyckte det. Nej, handelsgrejen har gått lite över öronen alltså. Det är en aftölj, jag vet inte hur som jag ska sitta här. Nej, jag kör här istället. Så. Ja. Nej, men jag var väl här i september tror jag. Och då var det ju att Björn ledde redan då. Ja. Så när jag kom hit nu, det har ju inte hänt så mycket egentligen. Bara att du har drygat ut ledningar redan. Men det är fortfarande ungefär samma placeringar. Ja. Men det var ändå kul att jag tajmade om bra. Eftersom att du verkar kan ta hem det här redan idag. Ja, det är 4. Kul. Var du med i hatten eller? Du har inte med någon guldhatt. Jo, det har jag. Där. Men, har du det? Nej, jag måste säga att det har ju varit kul att följa den här serien i år igen. Eller den här hösten. Även om det har varit lite... Mer på avstånd. På distans. Lite tydligare kanske om vart... Det har varit på väg, eller vem som skulle vinna då. Men, ja, för jag bara fick in att motståndet har aldrig varit så bra som den här säsongen. Aldrig någonsin. Så vet jag det. Jag kan aldrig komma ihåg. Grattis, Stefan. Så det ska de ha jävla grepp för. Härligt, Mange. Bra motstånd. En tröst. Ja. Fan vad kul om han typ hamnar i koma nu och får noll. Ja. Okej, då kör vi då. Jag har en liten tittarfråga också. Ja, just det. Ja, jävlar. Det är lite till dig, Todd. Nej! Ja, jag klipper dem nu. Faktiskt. Ja. Nej, men det är just att nu har du ju sett de här tre smurfarna spela egentligen med de här blåa matchställen. Men det jag bara undrar är, alltså, du är ju alltid bakom telefonen. Alltså, om du skulle bara inför en ny säsong säga, jag tar någon persons plats. Jag tror jag kan göra bättre ifrån mig. Ja. Vem skulle du ta? Oj. Jag kan tänka på det. Nej, jag skulle ta... Du pratar väl rent sten, sagt, påsemässigt eller? Alltså, inte, eller pratar vi allt? Jag tror att du matchar deras personlighet. Nej. Där, utan bara vem du tror du kan SSP. Det är en svår, vem jag kan SSP bättre än.
Det blir lite så dagsform. Förra säsongen i slutet då tyckte jag att Björn var ju sämre än allt på jorden liksom. Stefan har man ju tyckt varit sorglig och Mange, ja, fram till de sista dagarna nu har han ju varit alltid medelsorglig, media Mange. Men då vill jag flika in att Mange har hittills alltid kommit sist när jag har kört. Förra hösten, nej han kom tvåa, fan. Mm. Sorry. Nej, där var det avgjort. Nej, men då, ja, men jag måste välja en. Som jag tycker just nu, då tar jag Steke. Ja, det förstår jag. Mm. Det var inget... Bra, tack för frågan, Kalle. Kul att få vara med. Det var lite som när Pau åkte ut. Kul att få tycka till. Det var inget personligt. Nej. Att du kollar på sånt är ju magstarkt alltså. Okej, kör vi nu då. Ska det vara... Jag tycker det går helt i linje med allt annat. Måste hålla sig ajour med kidsen. Kör vi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mange, borta. 1, 2, 3. Oh, grattis. Men det är jävligt bra för mig. Nu leder jag med 21 poäng. Mange måste vinna den. Mm. Ja, okej. Hur ska jag avsluta den här? Sådär. Ja! Det är inte klart. Vinner Stefan. Yes! Men, åh. Därför skulle jag byta ut dig. Vi delar på poängen idag då. Mm, då får ni samma. Ja, så nu måste du vinna alla matcher. Det är status quo, 2-2-2. Men ingen sidovagn. Ingen sidovagn ikväll. De är fortfarande brickor i spelet, Björn. Ja, glöm inte det. Det är långt ifrån klart. 69, 40, 4, 49. Björn, jag undrar ändå, kommer du hålla dig till det? Det blir ingen sidovagn ikväll alltså. Jo, en sa jag, sa en extra. Ja, okay. Ja, det är bra. Av med hatten.